Hej! Varmt välkommen till APG29.nu. Och jag som talar och pratar heter Christer Åberg. Så nu var det dags med en sändning igen här ikväll. Och jag kan ju inte låta bli att sända lite grann här och sjunga lite grann och tala om ett aktuellt ämne. Ja, som du ser här så har det förändrats lite av min studio här. Nu sitter det ser ut som jag står vid en talarstol med mikrofon framför, med blommor jämte mig, ett kors bakom mig och en stenvägg bakom mig. Men egentligen är det bara green screen alltihopa. Så att, men det blir ju häftigt när man kan göra sådana här, med modern teknik. Varmt välkommen alltså, och nu vill jag sjunga en jättefin sång här. Det är så här, jag ska säga precis som det är. På min bloggsajt, som du ser här, så har jag en del sånger som jag lagt hit för ett tag sedan. Och en av de här sångerna heter Jag kan ej tvivla. Och jag tänkte jag skulle sjunga den för dig nu. Och det blir väl underbart. Jag kan ej tvivla. Faktum är att jag tvivlar inte på Jesus. Jag vet att han har frälst mig. Jag vet att han har köpt mig med sitt blod. Förr i tiden var det så populärt att troende skulle tvivla. Men det måste väl vara ännu bättre att troende tror. Ska vi spela C eller D? Vad tycker du? Oj, undrar om det här stämmer. Jag har inte stämt den innan. På himlens skyar ska Jesus komma och som han lovat hämta sina fromma. Ja, tecknen visar att han är nära och vi får flytta till himmelen. Jag kan ej tvivla att Jesus köpt mig, för med sin ande han själv har döpt mig. Jag har förlossning igenom blodet och pant på arvet i himmelen. Och över jorden Guds vittnen ilar, med Herrens bud hastar ingen vila. I fjärran länder och mörka trakter, de visar vägen till himmelen. Jag kan ej tvivla att Jesus köpt mig, för med sin ande han själv har döpt mig. Jag har förlossning igenom blodet och pant på arvet i himmelen. Jag kan ej tvivla att Jesus köpt mig, för med sin ande han själv har döpt mig. Jag har förlossning genom blodet och pant på arvet i himmelen. Och skaror samlas kring hela jorden, snart finns det ingen mera plats vid borden. Det gäller hasta på vädjobanan att vi må hinna till himmelen. För jag kan ej tvivla att Jesus köpt mig, för med sin ande han själv har döpt mig. Jag har förlossning igenom blodet och pant på arvet i himmelen. Ja, så kommer vi till den fjärde och sista versen. Det ljusnar redan, nu nalkas dagen. Ja, snart är tiden sista timmarslagen. Och bruden klädes, det är du och jag som tror på Jesus. Och bruden klädes i bröllopskläder, sen bär det hemåt till himmelen. Jag kan ej tvivla att Jesus köpt mig, för med sin ande han själv har döpt mig. Jag har förlossning igenom blodet och pant på arvet i himmelen. Den här sången är skriven av Sven Manfred Linder i Fjärsjömåla, Blekinge. Är den skriven någon gång? En fantastisk sång. Jag kan ej tvivla att Jesus
har köpt mig. Och som jag sa innan så tvivlar inte jag. Jag vet att jag vet att jag vet att jag vet att Jesus har köpt mig med sitt eget blod. Han har frälst mig och fött mig på nytt. Han har förvandlat mitt liv och han har förlåtit alla mina synder. Det är ju så får jag dricka lite vatten här med, va? Tänk att få sin synd förlåten. Och tänk att veta att man är himmelsk medborgare. Att man är på väg till himlen. Du vet, den som tror på Jesus har evigt liv. Det är ett aktuellt ämne, mer än aktuellare än någonsin, att Jesus snart ska hämta hem sin församling, sin brud. Och snart kommer Jesus tillbaka hit till jorden. När det gäller Jesu första ankomst, då han blev född till människa, så var det jättemånga profetior som uppfylldes när han kom. Och de uppfylldes i minsta detalj. Och Bibeln säger att han ska komma tillbaka i en andra gång, va? Han ska komma tillbaka hit. Och då föds han inte ner till människa då, va? Utan han är ju allaredan född. Utan då kommer han tillbaka som konungens konung och herrarnas herre. För att regera här på jorden från Jerusalem. Så Jesus ska komma tillbaka till Israel en dag. Och med tanke på detta, då kan man ju förstå varför det är så kontroversiellt när det gäller Jerusalem. För det är därifrån han ska regera. Du vet, Satan vill ju inte att Jesus ska komma tillbaka. Men Satan kan inte hindra det. Jesus kommer tillbaka. Han kommer regera från Jerusalem över hela jorden en dag. Det var Bibeln lär och det var Bibeln säger. Jesus, Guds son, ska komma tillbaka. Och den tiden är mycket nära. Snart är han här. Snart är han här. Snart kommer Jesus igen. Snart är han här. Snart är han här. Snart kommer Jesus igen. Snart är han här. Snart är han här. Snart kommer Jesus igen. Oh, snart är han här. Snart är han här. Snart, ja snart kommer Jesus igen. Snart kommer Jesus igen. Snart kommer Jesus igen. Halleluja. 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 Jesus lever. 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 Och vet du vad? Jesus kommer. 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 Jesus kommer.
att Jesus är Herre. Varje knä ska böjas, Sonen ska upphöjas. Halleluja, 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 amen. Det är verklighet. Han ska komma tillbaka. Varje knä ska böjas. Varje tunga ska bekänna att Jesus är Herren. Sonen ska upphöjas. Det är ju så här att om du med din mun bekänner att Jesus är Herren här och nu på jorden, så blir du frälst om du tror att Jesus är uppstånden, att han lever idag. Så bekänner du att Jesus är Herren med din mun, då blir du frälst. För att kunna bli frälst så måste du bekänna att Jesus är Herren och tror att Gud har uppväckt honom ifrån de döda. För att du behöver ta emot Jesus som Herren i ditt liv med din mun. Med din mun. Med dina ord. Det är faktiskt så. När jag gifte mig då 2004 med Marie, då sa jag med min mun inför vittnes närvaro att jag tar emot dig Marie nu som min äkta hustru. Och hade jag inte sagt det, då hade jag inte blivit gift. För att bli gift så måste du säga det, du måste bekänna det med din mun. Och på samma sätt är det med att bli frälst. Du måste ta emot Jesus med din mun och bekänna honom som din Herre och frälsare. Det var en man som kom på våra möten på ett ställe där jag bodde. Och folk var så glada att han kom och de kände, wow, underbart att du är med oss här. Och han var jättetrevlig, han var fin och vi brukade spela gitarr tillsammans, han och jag. Men jag märkte att det var någonting som inte stämde. Jag frågade, har du tagit emot Jesus som din Herre? Har du bekänt honom som din Herre i ditt liv? Och det visade sig att han inte hade gjort det. Han var alltså inte frälst. Så jag tjatade på honom gång på gång, du måste ta emot Jesus, du måste bekänna att han är Herren i ditt liv. Och jag tjatade och tjatade och tjatade på honom och till slut så blev han ju trött på mig, han blev ju arg på mig. Men efter mycket om och men så gav han med sig. Till slut tog han emot Jesus, bekände honom som sin Herre och frälsare. Sen skildes våra vägar och flera år senare träffades vi igen i Malmö på ett möte där. Och han var så glad över att jag hade fått honom förstå att han behövde ta emot Jesus som sin Herre. Att han behövde bekänna att han är Herren och tro att Gud hade uppväckt honom från de döda. Så frälsningen skedde omedelbart då han tog emot Jesus Kristus och frälsningen höll flera år senare. Och han var glad för detta. Och hade han inte tagit emot Jesus hade han kanske bara blivit en religiös kyrkobesökare som folk tyckte, åh vad fin du är och snäll och trevlig människa. Men det hjälper inte utan man måste ta emot Jesus Kristus. Då sker undret i människans hjärta, då sker undret i sitt inre. Man blir en ny människa, man blir en ny skapelse, man blir född på nytt, hela livet blir förvandlat. Och det var det som skedde med den här mannen. Hela hans liv blev förvandlat och han tog emot Jesus. Så han kunde ha frälsningens glädje kvar flera år senare då jag träffade honom i Malmö. Och frälsningens under då någon tar emot Jesus Kristus är det största mirakel som kan ske i människans liv. Jag har sett ett par gånger, två gånger faktiskt. En gång i Tyskland och en gång i Malmö. Rullstolsbundna resa sig upp. Jag vet inte varför de satt i rullstolar, men de var sjuka på något vis så de behövde sitta i rullstol. Jag har sett detta två gånger, rullstolsbundna resa sig upp. Men de största under, de största mirakel utan motstycke som jag sett, den är någon tar emot Jesus Kristus och blir frälst. Ta emot Jesus Kristus och få evigt liv, bli född på nytt, bli himmelsk medborgare, bli ett Guds barn.
bli nya skapelse. Det är det mest fantastiska, största mirakel som man kan få vara med om och som man kan få se när någon tar emot. Du kan få vara med om det här miraklet genom att ta emot Jesus Kristus i ditt hjärta ikväll. Då sker det största under i ditt liv. Anledningen till att du behöver bli frälst, anledningen till att du behöver Jesus Kristus, det är att utan Jesus Kristus så är du räddningslöst förlorad till ett evigt helvete. Men när du tar emot Jesus Kristus så blir du räddad. I förra tiden så sa man så här, ja, du behöver Jesus för att få glädje. Du behöver få Jesus för frid och lugn. Ja, det där kommer med att man tar emot Jesus, men det är inte huvudsyftet. Huvudsyftet är att du behöver Jesus, det är att du behöver bli räddad från att gå räddningslöst förlorad. Du behöver bli räddad, frälst, som det här ordet betyder, som man sa förr och som man fortfarande säger. Du behöver bli frälst, och det blir du när du tar emot Jesus Kristus i ditt liv. Då blir du frälst och räddad. Och det är det största under, det är det största mirakel som kan ske i en människa. Oj, nu kom jag riktigt igång här nu. Ja, stenväggen här bakom, eller tegelväggen här bakom, det är en bild. Korset här bakom är en bild som jag satt upp. Och sen har vi APG29-loggan här. Var är det någonstans? Där är den, där uppe. Man måste peka rätt. Och det kan du även swisha in för att stödja APG29.nu. Stödja mig medel här på 0709356696. Och jag bara tackar dig för din frivilliga gåva i detta. Så vi kan hålla på ett bra tag framöver och vittna och predika om Jesus Kristus. Och jag som säger det här, jag heter ju då Christer Åberg. Jag ska bara plocka fram mitt namn här. Christer Åberg. Det här skrev jag innan jag började med den här sändningen. Och jag är så mallig och stolt över det här programmet som jag har för att kunna sända det här. Det heter Opstudio. Och det är alldeles gratis. Innan betalade pengar för ett program. Men det var inte lika bra kvalitet som det här. Så att det är fascinerande. Ja, nu vill jag gärna sjunga en sång till. Och den finns ju på min hemsida, den här sången. Och den, ska vi se, vilken sång ska vi ta? Ja, den här måste vi ta då. Han frälste mig. Det är en sång som jag verkligen, verkligen gillar. Den spelas i 3/4 takt egentligen, men Torgny Josefsson från Karlskrona hade en annan takt i den, och jag tänkte spela den här takten för dig här nu, och det blir väl bra, va? Ja, vi får lyssna, den är verkligen bra. Djupt i synd jag sjunken var, långt ifrån fridfull strand, med en ofrälst själ ett bar, längre och stad från land. Men mitt nödrop hörde han, som över havet ror. Här ur djupet lyfte mig, nu frälst jag står. Han frälste mig, han frälste mig, då allting hopplöst var, Jesus frälste mig. Han frälste mig, han frälste mig, då allting hopplöst var, Jesus frälste mig. Han mitt hjärtats tillflykt är, honom jag allt förtror, och han kärlek stor och rik nu i mitt hjärta bor. Nåden fri och hög och djup fyller min lösta själ. Trogen vill jag honom bli, som allt gjort väl. Han frälste mig, han frälste mig, då allting hopplöst var, Jesus frälste mig.
han frälste mig. Han frälste mig. Då allting hopplöst var, Jesus frälste mig. Så ysta själ, ännu är hopp. Jesus förstår dig han. Ömt och milt från syndens grav, han dig upplyfta kan. Ty hans makt är gränslöst stor, samma från dag till dag. Böljan stillas på hans ord, hans nåd mottag. Han frälste mig, han frälste mig. Då allting hopplöst var, Jesus frälste mig. Han frälste mig, han frälste mig. Då allting hopplöst var, Jesus frälste mig. Då allting hopplöst var, Jesus frälste mig. Visst är det underbart att vara frälst och tillhöra Jesus. Utan Jesus, jag lovar det, jag garanterar det, jag hade icke klarat mig faktiskt. Utan Jesus hade jag inte klarat mig. Jesus är mitt allt och honom jag allt förtror. Det är faktiskt underbart att vara frälst, därför det är väl underbart att vara räddad. Mitt liv blev förvandlat, jag blev räddad 1984 då jag tog emot Jesus. Det var i Ljungby jag tog emot Jesus, i Ljungby pingstkyrka. Och hela mitt liv blev förvandlat. Och ända sedan den dagen, den stunden jag tog emot Jesus har varit frälst. Jag har varit född på nytt och alla mina synder har varit förlåtna. Och ända den dagen har Jesus varit med mig. Och jag har hållit fast vid honom. Jag har inte släppt taget om Jesus. Jag har inte lämnat honom och han har inte lämnat mig. Det fungerar, kära vänner, det fungerar att tro på Jesus. Det är en verklighet. Då jag tog emot Jesus så kom jag in i verkligheten själv. Det är Jesus Kristus som är verkligheten. Jag har nu några gånger här i videosändningarna och nämnt och talat om att uppryckande ska ske och att Jesus ska komma tillbaka. Och det här är ett ämne som är viktigt faktiskt att lyfta fram, att Jesus kom ju första gången. Och det han kom första gången, då uppfylldes ju profetio efter profetio. Men det står också profetio i Bibeln att Jesus ska komma tillbaka. Och de här profetierna som uppfylldes när han kom första gången, de uppfylldes ju i detalj. Ordagrant. Och de här profetierna som står om att Jesus ska komma tillbaka andra gången, de kommer ju naturligtvis uppfyllas ordagrant i detalj. Det här är ett stort ämne och det finns mycket att säga om det här. Och jag kommer ta upp det nu då och då när jag sänder de här videosändningarna live på Facebook. Och som jag också sänder då och lägger in på YouTube eller lägger in direkt på YouTube och laddar upp på Facebook. Så finns alla möjliga sätt och möjligheter att få höra och se det här budskapet och ta del av det här budskapet. Så vi behöver verkligen lyfta fram det här. Men det är egentligen inte krångligt om du tror på det. Du ska inte krångla till med massa mänskliga, logiska och teologiska saker som ingen reder ut. Utan tro som det står. Det talas i Bibeln om att de troende och frälsta ska ryckas upp till Jesus och möta honom i skyn. Tro på det. Det står ju så. Tro på det. Krångla inte till det. Där kommer alla frälsta, alla troende, vara med dem som tillhör Jesus Kristus. De kommer ryckas upp
i skyn. De kommer ryckas upp för att möta Jesus i luften. Och det har stått i Bibeln 2000 år sedan. Det är inga nya modigheter, något nytt påfund, utan det är gammal förkunnelse. Det har varit i Bibeln i 2000 år. Paulus skrev om det, Jesus talade om det. Det är en verklighet. Det kommer ske, det kommer hända. Därför Jesus säger det och därför att det står i Bibeln. Så det är inget nytt vi har uppfunnit här för att vi ska vara lite häftiga, utan det är en verklighet. Så skulle du inte förstå på allting, eller förstå allting, tro på det. Därför Bibeln säger så. Så att, men det finns de som blandar ihop det här då, va? Och vill inte tro på det och så här, va? Och det finns en förkunnelse, vittnesbörd om det här. Folk som inte vill tro på det här med uppryckandet, då brukar de ta upp när de var barn. När de var 10 år eller när de var barn. Och så kom de hem, så var inte deras föräldrar hemma, så kunde de inte hitta föräldrarna. Och då var de livrädda. Uppryckandet har skett. Jesus har hämtat hem mina föräldrar som var frälsta och jag är ensam kvar. Och då har man det som ett exempel, exempel på att det inte är bra det här med förkunnelse med uppryckandet, för att man skrämmer barn. Men det där är ju bara horribelt, alltså. Det är bara dumt att säga så, en falsk och farlig och förrädisk retorik. Därför om du skulle må dåligt över att inte få vara med, då kanske du behöver göra dig redo, ta emot Jesus och bli frälst. För har du Jesus Kristus som Herren i ditt liv, då behöver du inte vara orolig. Då kommer du få följa med när uppryckandet sker. Och det är på samma sätt, om du inte har Jesus Kristus när du dör, så kommer du inte till himlen. Då behöver du också vara orolig för det. Du måste vara redo, ha tagit emot Jesus Kristus, vara frälst och vara redo. Så är det ju. Jag är redo. Jag har gjort mig redo. Jesus kan när som helst hämta hem sin församling, de tron om frälsta. Eller när som helst kan jag ju dö. Jag är redo. Jag vet att jag är på väg till himlen. Det var väl ingen som trodde eller kunde räkna ut att min fru Marie skulle bara plötsligt dö hemma i mina armar för 9 år sedan är det nu. Men hon var ju redo. För hon hade Jesus Kristus som Herren i sitt liv. Hon kom hem till himlen. Hon är hos Jesus i himlen. Och vår son Joel är också hos Jesus i himlen. Men det finns de som inte tror på det här med uppryckandet. Och de säger att vi ska vara kvar här på jorden, vi församlingar, när den stora vedermödan kommer. Och den stora vedermödan, det är något ohyggligt. Det har aldrig varit på jorden innan dess. Och kommer inte vara något efter heller. Det är ju vad Jesus säger. Vedermöda finns det ju på jorden allaredan, va? Det har ju varit sedan apostlarnas tid och när Jesus gick här på jorden. Så det finns en vedermöda utan motstycke. Människor förföljs för sin kristna tro, dödas och halshuggs. Inte minst har vi sett när ISIS har halshuggit kristna. Så vedermöda förekommer här på jorden. Jag tror det var 50 minuter som en kristen dödas för sin tro. Så det sker vedermöda. Det är vedermöda. Men Jesus talar om den stora vedermödan. Och det har inte varit på jorden. Och det kommer inte vara på jorden efter heller. Den stora vedermödan är något ohyggligt och något fruktansvärt. Då säger en del som inte tror på uppryckandet att vi ska då vara med om den stora vedermödan. Men jag har tänkt på det här. Varför förbereder de sig inte då för den? Varför bunkar de inte upp matförråd i källaren? Varför bunkar de då inte upp massa filtar och värmekaminer? För jag menar, under vedermödan kommer de inte kunna handla någonting, köpa eller sälja. De kommer inte kunna få mat. De kommer frysa, elen kommer strypas för dem och släckas ner. De kommer inte klara sig. De måste bunkra upp, förbereda sig. Och det här säger mig då att eftersom de inte förbereder sig för den här stora vedermödan, då är de,
Tror de verkligen på den? Men jag ska säga att jag tror på att Jesus kommer hämta hem de sina. För jag är förberedd. För jag har tagit emot Jesus Kristus. Jag är frälst. Och jag kommer få följa med. Tänk på det. Det tål att tänkas och funderas på. Jag är förberedd. Och jag vet att Jesus kommer hämta hem de sina. Men nu är det viktigt här och ha klart för sig att när Jesus stiger ner från himlen. För Herren ska själv stiga ner från himlen, står det i 1 Thessalonikerbrevet 4 och vers 16. Från himlen med ett befallande rop, med ärkeängelns röst och med Guds basun. Och först ska det som dött i Kristus uppstå. Därefter ska vi som lever och är kvar ryckas upp tillsammans med dem på skya för att möta Herren i luften. Och så ska vi alltid vara hos Herren. Här står det alltså klart och tydligt att vi som tror ska ryckas upp på skya för att möta Herren i luften. Men här är ju inte det att Jesus kommer tillbaka till jorden. Utan här handlar det om uppryckandet. Sen ska Jesus komma tillbaka till jorden, vilket vi kan läsa i Matteus 24. Och vers, vad ska vi se, vad har vi kapitlerna här? Det var visst 25 kapitlet. I 24 och vers 30 så står det så här. Och då ska människosonens tecken synas på himlen och alla jordens stammar ska då jämra sig. Och det ska få se människosonen komma på himlens skya med makt och stor härlighet. Och han ska sända ut sina änglar med stark basunljud. Och det ska församla hans utvalda från de fyra väderstrecken från himlens ena ände till den andra. Här kommer Jesus ner till jorden. Och hans utvalda som är judarna ska församlas då va. Men församlingen ska inte församlas. Utan församlingen ska ryckas upp. För att möta honom i luften. Det är alltså två skilda saker. Men de som inte vill tro på det här med uppryckande som talar emot och skriver emot det. De säger att det här är obibliskt att Jesus kommer två gånger tillbaka. Ja, men vem i hela världen har sagt det, att Jesus kommer tillbaka två gånger? Det har inte jag sagt. Och det är inte så många som säger det heller, ska jag säga det. Utan för det står inte så i Bibeln. Utan det första är när Jesus stiger ner från himlen. Och stiger inte ner till jorden. Utan de stiger ner från himlen. För att lärjungarna, de frälsta, de som tror på Jesus. Ska ryckas upp och skia och möta honom i luften. Här stiger inte ner till jorden. Men sen ska han komma tillbaka till jorden. Tillsammans med sin församling. Då kommer han tillbaka. Uppryckandet är inte Jesu återkomst. Jesu återkomst sker när han kommer tillbaka till jorden. Så blanda inte ihop de här sakerna. Antingen är det en förrädisk retorik som folk använder för att ställa till elände. För att de vägrar tro på det här. Eller också är det så att de är okunniga. Jag vet inte vad det är, men någonting är det i alla fall. Men vi behöver inte spekulera i vad det är, utan vi kan förkunna verkligen vad som står i Bibeln, vad Bibeln säger. Uppryckandet ska ske och det är ett tillfälle. Och det andra tillfället är när Jesus Kristus, Guds son, kommer tillbaka till jorden. För han kommer verkligen tillbaka, för han kom första gången när tiden var inne, födda kvinna, står det i Bibeln. Och han kommer också tillbaka andra gången när tiden är inne. Och den tiden är snart inne, det ska jag säga det. För snart, när som helst, vilket ögonblick som helst, kan vi ryckas upp för att möta Jesus i luften, eller i rymden som det står i folkbibelns översättning. Och sen en tid därefter ska Jesus Kristus, Guds son, komma tillbaka hit till jorden. Och att han kommer, det kan vi vara säkra på. Och du vet, du är ju med honom då. Du kan ju inte hälsa honom välkommen då på jorden, för du är ju med honom, du som tror är frälst. Så då är det för sent att ta emot honom. Du måste ta emot honom nu. Det är nu här och nu du tar emot Jesus, för sen kan du inte ta emot honom. Det är nu här och nu du blir frälst och tar emot Jesus Kristus och får alla dina synder förlåtna. Så tveka inte på att ta emot Jesus. Vänta inte, utan idag säger Bibeln är frälsningens dag. Nu kan du bli frälst och nu kan du få alla dina synder förlåtna. Ja, vi har ju börjat med ett nytt år, 2018. Jag ska säga precis som det är. Jag fattar knappt att det är ett nytt år.
Jag verkar vänta på att det ska ske nyårsafton snart. Jag tror att nyårsafton är någon gång framöver henne. Ja, det är om ett år visserligen. Men vi har ju gått igenom 2018 års nyårsafton. Om Jesus dröjer och vi får leva så kommer vi få vara med 2019 års nyårsafton med. Och jag ska säga dig att vi vet ju inte om vi kommer få vara med om det. Vi som tror på Jesus. För att uppryckandet kan ske när som helst. Don't forget that. Jesus kommer hämta sin brud, sin församling när som helst. Du vet, alla profetier som behövs uppfyllas innan det här uppryckandet ska ske, det har skett. Det finns inga profetier som ligger kvar och hindrar. Så när som helst kan detta ske. Och du behöver inte vara rädd för det här. Utan har du tagit emot Jesus Kristus så kan du älska hans tillkommelse alltså. Och jag gör det för jag vet att han snart kommer tillbaka. Och han kommer snart hämta hem sin brud, sin församling. Därför att Bibeln säger så. Jesus, jag vill be för mina kära vänner som lyssnar och tittar på det här. Tack att du möter den var och en. Tack att du älskar var och en. Tack att du dog och uppstod för var och en. Tack att vi blir frälsta när vi tar emot dig och tror på dig och litar på dig. Tack för ditt blod, att ditt blod renar från alla synder. Tack Jesus för helande och hälsa. Du vet människor som är sjuka, jag ber att du möter dem. Du vet de som har bekymmer, de som har ekonomiska problem för det och familjeproblem, skilsmässoproblem och tvångstankar, självmordstankar. Jag ber och andra psykiska problem och demoniska problem, vad det än kan vara. Jag ber för att du möter dem, sätter dem fria, att människor blir botade från fysiska sjukdomar, psykiska sjukdomar, befriade från onda andar. Jag ber att du möter människor. Och jag ber också att människor ska förstå att de behöver ta emot Jesus Kristus för att bli frälsta. Och låta sig döpas, tro på hans namn och följa Jesus Kristus. Jag tackar dig också att dopet i den helige ande är verklighet. Tack att människor ska ta emot den helige ande och börja tala tungor. Jag tackar dig också Jesus Kristus att du kommer snart tillbaka för att hämta din församling, din brud som tror på dig. Och vi ska möta dig i luften och så ska vi alltid vara hos dig. Jag tackar dig Jesus, jag prisar dig, jag hyllar dig, jag lovar dig och tillber ditt heliga namn. Tack Jesus, amen. Amen, som du vet så har jag ju då en bloggsajt. Den heter apg29.nu. Det är en bloggsajt som handlar om Jesus Kristus. Och det är en evangeliserande bloggsajt. Flera har tagit emot Jesus under årens lopp när de gått in på den här sajten och blivit frälsta. Och det här betyder precis allting. Du kan ju stödja den här sajten genom att swisha, ska vi se, peka rätt, där är det, där uppe, swisha 0709356696, swish ett valfri summa på 0709356696. Du kan också ge på PayPal, men det hittar du på nyhetsbrevet och på bloggsajten också. Så jag har bara swishnumret här, 0709356696, och då kan du stödja. Du kan även ringa in på det här numret och beställa boken, min bok som jag fortfarande har kvar, Den längsta natten, som handlar om min frus och lille sons död 2008, 2 dagar innan julafton. Den kostar 100 kronor plus porto, 28 kronor. Posten måste ju ha sitt. Och det kan du ringa in eller smsa på 0709356696, samma som swish-numret. Tack så mycket för detta. Tack för dina gåvor och tack för att du vill köpa boken. Och den här bloggsajten som jag har, du kan prenumerera gratis på e-postnyhetsbrevet eller nyhetsmail som jag kallar det för. Och då går att sätta upp här kan du skriva i den här rutan din e-mailadress och
skickar den till mig, eller jag skickar in den till databasen gör du. Sen kommer du då få automatiskt dagligen nyhetsmail från APG29 om de senaste artiklarna och senaste vad som händer. Det går även att klicka här på nyhetsmail för att skriva här. Skulle du då vilja avsluta det här mejlet då va? Så finns det i slutet av varje mejl en länk som du måste klicka på för att kunna avsluta. Du måste klicka på den här länken som följer med dig i varje mejl om du vill avsluta. Annars går det inte, fungerar det inte att avsluta. Då klickar du på den och så bara klickar du vidare avsluta prenumerationen om du vill avsluta det här. Sen om du skulle avsluta det så går det ångra sig och skriva upp igen va. Vi är ju inte så, vad ska vi säga, tuffa mot dig utan vi är glada när du blir prenumerant på APG29. Tack för att du besöker bloggsajten APG29 och tack för att du har lyssnat och tittat och varit med i det här programmet. Och jag heter alltså Christer Åberg och jag tackar så mycket att du har varit med och lyssnat och tittat. Och vi får väl avsluta en sång här i slutet. Men tack så mycket. Gud välsigna dig och ha en jättefin kväll och godnatt. Jesus, inget större namn jag vet. Jesus, du seger vann för evighet. Jesus, du som strålar härlighet. Jag vill lova, lova Jesu namn. Jesus, inget större namn jag vet. Jesus, du seger vann för evighet. Jesus, du som strålar härlighet. Jag vill lova, lova Jesu namn. Jag vill lova, lova Jesu namn. Jag vill lova, lova Jesu namn.